välkomna in till en sommarvlogg. Vi står här nu i Båstad. Vi har varit här nu i några dagar. Kollat på tennis, hängt med kompisar, badat, haft det härligt. Och nu idag är vår sista dag. Så nu har jag fått önska vad vi ska göra. Och Kristoffer. Ja, vi ska självklart då loppis-shoppa, gå runt i små butiker. Ja, jag har siktat in mig på 2 stycken loppisar. En som är lite finare som är i stan och en som är mer en riktig så här loppis, ni vet, lite längre ut. Jag vill bara äta på ställen. Du vill äta, så vi ska stanna och äta någonstans. Och sen, det den här vloggen egentligen då kanske handlar om. Det är ju... Jag är livrädd, jag är liksom rädd över att jag ska säga det, men ja. Ni är ju många som har önskat att vi ska åka till ett visst stort varuhus. Jag har aldrig varit där. Jag har faktiskt varit där med mina föräldrar när jag var yngre. Och jag har ju sagt till dig, jag kommer inte sätta min fot där. För att jag tänker att det är så mycket och hetsigt och stressigt. Men eftersom det var många av er som önskade det, så tänker jag nu att vi ska åka. Vi är ju väldigt nära, det är bara en timme bort. Exakt, så att när vi väl är här så ska vi självklart åka till Ullared. Så att det här kommer nog både bli dyrt. Ja, men jag tänker första delen av videon, det kommer bli mysigt. Vi liksom går på loppis och vi fikar. Det känns ju hur enkelt som helst nu. Ja. Det är ju sen att... Så första delen mys, andra delen, då får vi se vad hittar vi egentligen på Ullared. Tänk om du blir en ullaredare nu. Du vet, alltså att vi ska liksom ner en gång i månaden för att du ska... Och jag ska liksom shoppa på Ullared. Nej, men jag är så spänd att se liksom what is the fuss about. Men beauty-avdelning, det vet inte jag. Ja, de har jättemycket beauty. Är det så? Ja. Min dröm är ju att göra ett collab med Ullared. Denny. Men jag tänker att kommer det kännas som ett target? Eller kommer det bara vara för mycket folk? Vad kommer vi hitta där? Alltså jag tänker att det typ är som, du vet när vi har varit på Eko. Ja. Fast ett gigant. Nej, fast jag vill ändå säga vad det jag kommer ihåg är ändå att det är bättre. Okej. Mm. Men jag är lite rädd för att det är liksom lördag och det är lite liksom dåligt väder ute. Så jag tror inte vi kommer vara ensamma där. Men det är ju helg innan löning, va? Ja, det är så fördel. Det kan också vara en fördel för oss. Men vi får se helt enkelt. Nu tänker jag att nu börjar vi med det lugna, mysiga. Och så åker vi på loppis, va? Ja. Ja, och sen åker vi till Ullared. Okej, nu är vi då framme på den första loppisen. Hur många loppis ska vi på? Västra Karups. Den här har du fått rekommenderad av lite folk. Och den stänger ju snart, insåg vi. Så att vi får ju vara lite snabba. Det är 10 minuter. Men jag är snabb med mina loppisögon. 10 minuter, där kan man göra mycket fynd på. Jag vet. Sen tänker jag att vi ska kolla om det här våffelstället är öppet. Kommer du ihåg? Gott. Det låg ganska nära här ju. Det är ju också en inredningsbutik som ligger här som hade jättecoola. Jag måste kolla om det är öppet. Men här ska vi i alla fall ta oss en liten kik. Krippan ska säkert äta en korv, för jag såg att det fanns korv här. Härligt. Men först ska vi in och kika lite på loppisen. Hittar du något? Men jag hittade såna småglas, såna små nästan shotglas, du vet. Ja. De var väldigt söta. Det är sådana vi brukar dricka så ingefärs. Men det känns som man måste ta sig en liten tår runt först. Det verkade ju finnas en till del där ute, såg du det? Ja. Där det var möbler med. Men här inne verkar också finnas grejer. Sånt här kan man ju alltid göra klipp på, liksom med vaser. Exakt. Alltså egentligen alltid med glas känns... Exakt, som sånt man köper. Jag vet inte, alltså, vi har alltid letat efter vaser. Jag tycker aldrig man hittar det i vanliga butiker. Nej. Den där var skitfin. Ibland blir jag så här, är det fint eller är jag konstig? Alltså, ibland märker jag också att jag är konstig och fast hittat den där var något ganska som bra man bara... size. Det man lärt sig är att du ska få plats med typ den mängden blommor som du köper. Till Christer från NB eller något, 2000. Det är graverat på den, vet du. Det är ju väldigt Vad kostade den där basen? Jag vet inte. Det är ju pluppar på dem. Ja, jag vet, men den har ingen av de här är pluppar. De här så 40 kronor kostar. Men är den också lite så här Italien över den?
Men alltså, jag har aldrig varit med att vi har för mycket vaser. Nej. Det där ser med ut ett som ett glas. ölglas. Ni är svårflörtade idag. Inte helt såld än är jag. Men jag fortsätter jakten. Det är bara jag tycker den där klockan var lite cool. Alltså, som är i... Ja, men vart ska vi Är det ha gubbvarning den? för det, eller? Ja, verkligen. Här finns det lite mer vaser, men i keramik. Man märker ändå när du är i sökmode, för då ser man att hela ditt kroppsspråk liksom ändras. Och liksom... Jag går in i sourcing mer. Men jag tror det blir de här små glasen här kanske. Men vi har inte fått sett dem. Nej, precis. Ni kan komma hit. Då ska vi se. Det finns olika sizes. Så här finns en size. Den var väldigt gullig tycker jag. Ja. Med små ser du, blommor typ, eller bär. Sen så var det de här. Kolla Ja, vad vi har sett fina. den. Men jag undrar nu när jag ser. Så är det, okej, där är en till. Det fanns inte så många av dem kanske. Nu är vi framme vid det här kända våffelstället här. Vi har åkt förbi här några gånger innan jag varit här, men aldrig varit uppe. Nej, exakt. De verkar... Och det är väldigt fint. Du och, älskar ju våfflor. exakt. Men det ska bli spännande att se om de bara har söta våfflor eller om de har matiga våfflor. Eller vad det är de har. Kanske kan testa båda. Så det är liksom uppe på en liten kulle här. Och sen så Och det är går också man in... kolla hur sött huset är verkligen. Ja, jag vet. In i den här lilla stugan. Det är verkligen som tiden står stilla liksom. Jaha, så jävla gott. Var den god? Ja, de här kan ni göra våfflor. Lite räkor. Vad tyckte du om den då? God. Alltså, jag känner mig nästan som ett barn när jag får äta dricka lite hallonsoda. Söta våfflan var nästan godare. Blåbärsut. Iris, jag har bara fått en sån där våffla. Nej, nu blev han lite glupsk här borta. Vad får våffelstället för betyg då? Alltså det var lite lång väntetid idag, men det var för att de hade fått en stor beställning. Krispiga, goda våfflor. Alltså jag tyckte den här räkgrejen var Upplevelsen bra. väldigt trevlig. Jag skulle säga 8 av 10. 7,5. Kanske var, ja, Sju. kanske var bjussigt. Ja. 7 av 10. Sju. 7 av 10. Ja. Nu ska vi vidare till en liten butik och sen ska vi ju on the road. Häng med! En gammal jukebox, har du sett det? Ja, cool. Var det såna här jag köpte jättemånga av i... Nu vad uppe heter i det? Övik. Exakt. Det är typ såna här som jag skulle vilja ha egentligen. Precis den här typ. Så ska jag lägga det mellan. Så tallrik, en sån och tallrik så de inte slår i det i varann i lådorna. Man gör liksom så här. Alltså för att de bara ska... Alltså inte på en dukning utan Då ser man i dem inte ens. skåpen liksom. Nej, exakt. Man skulle ju verkligen vilja ha ett landställe alltså. Ett Förstår riktigt du hur sånt mycket du hade gammalt. handlat? Det är mest glas och skålar och sånt jag blir besatt av. Men det är också det som är absolut roligast att handla på Ja. loppis. Ja, vad söta. Tänk att ha dem här till skärken. Ser du, man måste in och gräva i varje skåp för att hitta lite. De där i alla fall. De här vet jag inte. Men de var ju söta att sätta ner i. Ja, ta Den är gafflarna. gullig för att kunna liksom... Kanske ha den också. På sådana här ställen så finns det ju mycket små grejer man vill ha. Och sen typ på Ullared och sådana ställen. Då kanske man mer letar en annan typ av grejer. Här vill man hitta de här små Guldkorn. unika grejerna liksom. Det är alltid tips att köpa så man kan lägga upp grejer på. Ja, exakt. 5-brickan. Liksom. Men det här är så roligt. Här står det också på 40-årsdagen. Ingraverat. En sån här är ju så fin. Som man lägger ringar och smycken på. Perfekt Kommer att du ha ihåg bredvid att sängen. det fanns på Ritz? Var det den Alltså, som när vi råkade var- följa med dig hem? Det kan du inte säga. Det var det. Va? Det är ljug. Ljug.
Kolla här vad fina. Ask med bokmärken. Det där känns som något som du skulle kunna börja på i äldre Ja, år. vet du, nu kände jag så. Jag vill verkligen börja samla på bokmärken igen. Och jag ska nog göra det faktiskt. Oj, kolla de har skrivit också. Olika saker bak på dem. Jag hade så mycket fina såna här. Hallå. Ja. Fy fan vad söta. Oj, kolla här. Riktiga borstare. Fina ju. Ja. Jag hittade 2 grejer till när vi gick ut. Den här duken. Man kan lägga, du vet, ner i typ en brödkorg eller så här när man ska äta frukost. Smart. Förstår Jag du? fattade inte riktigt vad det var. Ja, men du vet så ner i en liten korg Ja. eller typ på ett litet fat eller någonting. Så kan den ligga lite så här fint ut så. Och sen den här passar perfekt på ett silverfat som jag har. Jaha. Som är den här Ovala formen, storleken. Så då tänkte jag att den kan ligga där, du vet, när man vill lägga några så här goda kakor eller någonting. Alltså tänk om min farmor hade levt. Hon skulle vara så stolt över mig för hon hade så mycket såna här saker. Och så gjorde hon alltid liksom kakfat och vi liksom fixade. Hon hade såna här stora tårtfat ni vet och la såna här fina dukar och sånt på. Nej men nu är du så sned igen. Amen. Ja, som vanligt ni vet. Klippisen är sned. Nej, så att hon hade varit stolt över mig. Så nu har vi då köpt 7 stycken små glas. Såna här gafflar till skärken, en kniv till skärken. Och sen det här smyckesgrejen och så lite sådana där. Så jag är ändå nöjd. Ni vet med loppis så är det ju så att man får ju gå till väldigt många ställen. Och så hittar man något litet på varje. Att man är så, här hittar jag någon duk och här hittar jag det här. Det är ändå ganska mysigt. Ja, och jag älskar liksom att besöka runt om i landet. Har vi tur nu när vi åker så kan man också hitta någon liten avstickare eller så som man kan Hålla åka koll in på på. skyltar längs vägen. Små barn. Exakt. Så jag tror, men vi kanske tar ett stros bara dit bort för det är Ja. lite mysigt där. Och sen efter det så ska vi ju börja åka mot Gekås. The places I'll be at, you cut through the noise. I wish Så gick vi in på bokhandeln där. Och då sa jag till dig, är det här jag hittar bokmärken? Men jag tror faktiskt inte, jag måste googla det här men jag vet inte om det Det är klart, finns det är längre. klart det finns. Men gör det verkligen det? känns kanske inte riktigt lika aktuellt. Folk sitter med digitala bokmärken i dagens läge. Jag tycker det är tråkigt med Har du någon bokmärken modernisering. där med bina? Nej, det är klistermärken Kristoffer. Jag ska nog alltid hitta några bokmärken sen. A few moments later. Så nu har du ju spårat ur här. Jag har grävt fram bokmärken här. Ja, kolla. Det ser ut som mig när jag var liten. Jag såg ut så faktiskt. Men det är en ängel. Oj, vad fina de här va? River man av dem då tror du? Det tror jag. Du undrar liksom inte vad jag ska ha det här till eller? Nej, alltså jag har slutat. Bry dig. Men alltså, vill du ha något sånt här så är det för en anledning. Liksom. Då tänker du att jag har koll. Men jag tyckte det var jävligt kul att det stod mormors bästa. Ja. Jag är livrädd. Men är du säker Kristoffer att det... Ja. För det är så mycket saker här nu. Vi börjar närma oss. Nej, men jag ser att det är så mycket bilar. Det är så mycket bilar, ni förstår inte. Jag tror att det här var en jättedålig idé. Nej, det här kommer bli kul. Tror du? Nej, alltså. Jag är så rädd att det ska vara så mycket folk och det kommer vara bara kaos. Men samtidigt är det gjort för att ta väldigt mycket folk. Ska vi göra Ullared, då ska vi göra Ullared på riktigt. Och det här med att det var löning nästa helg, det kan jag lova dig att det bryr sig inte folk om här. För det är Nej. fullt. Åh herregud, och jag har blivit helt så sömnig så jag måste ha något att dricka. Ja, vi beger oss in så ses vi där inne. Här då så verkar Gekås ha som ett liten galleria, eller hur? Det här är ju sin egen stad. Ja, med egen stad. Det känns som här. att du ändå har koll på det här. Jag vet inte, jag har sett något avsnitt med han som är kul, han Ola Conny. Ja. Vem ska vi ropa? Johanna Martinsson. Förlåt? Johanna Martinsson ropar vi på. Mårtensson. Martinsson. Ja, Johanna Mårtensson. Martinsson. Martinsson. Johanna Martinsson, ja. Och du heter? Alexander Martinsson. Då ropar jag på henne. Man vill göra klart för sig att det blir rätt namn. Ett kundmeddelande till Johanna Mårtensson. Ja. Martinsson. Hur känns det, Ola-Conny? Men det känns bra. Och sen så har jag varit här, men då fanns inte det här tror jag. Nej, men här är en hel jävla... Alltså det finns allt möjligt hörni.
blommor och grejer. Men alla har ju kebab. vagnar, jag har ingen vagn. Nej, men man får det där inne. De här går ju ut. Är du som säker ser. på det? Ja, de är ju på väg ut. Alltså en grej kan jag säga att det är att jag hade älskat det här när jag var liten. Är det så? Ja. Men alltså, Är det det, här, riktigt det, här så är ju, det här är väl typ som Target, tänker jag. Ja, bara att, det du, att du inte har dina amerikanska produkter och grejer. Ja, så. exakt. Men det här är ju som en sommarstad. Det finns ju liksom mat och grejer och det är hur mycket som helst. Är det här de brukar köa på morgonen? Ja. Det har jag sett, och så stod chefen stod Ja. på taket och tittade ut över det. Och där är Pernilla. Klara är färdiga shoppa. Jag trodde det stod Klara färdiga hoppa. Nej, shoppa. Ja. Jag har ju Nu här. kollat då på Margareta Gräs video någon gång när hon har varit på Ullared. Och då säger hon att man måste ställa såna här, vad heter det, korgar i vagnen. Man kan sortera grejer i vagnen. Jag förstår inte riktigt Ja, men varför. vadå, vi lyssnar ju på proffsen här. Ja, så 2 stycken sådana ska vi ha. Och karta. Sänd fucking help. Vart är vi nu? Ja, jag går dit så syns vi sen. Nej men vart är vi? Ingången är här. Ja, Så vi borde ju vara här. Då. så vi börjar där då eller? Ja. Börjar man då med beauty eller? Vi måste se. Vi måste in. Det är så jävla kallt här. Nu får du inte vara för snabb för min hjärna kan inte uppfatta saker. Han har liksom redan hittat någonting. Alltså om ni tror att det är jag som gillar att shoppa så är det han som gillar att hamstra små saker. Det här var jävligt smart. Det här hade min brorsa. När man äter burgare så sätter man in burgaren i den här. Du lyssnar ju inte. Jag lyssnar visst. Nej, du sitter och kollar på den där Din bara. brorsa hade såna där man stoppar in hamburgare i den så att det Och inte så rinner. är det trevligt så att hamburgaren liksom... Men jag tänker att vi kan handla lite såna här grejer till skärgården. Men nu, så här, nu måste vi bara samla oss. Vi behöver inte handla bara för att handla. Nej, men det här är ju perfekt att ha i skärgården. Okej. Ja, Ja, då får du lägga det i din korg där borta. För Kolla här. det är inte med mig. smashen. Nu har jag precis köpt en sån här. Ja, men- du har ju köpt en sån. Ja. Och så kan man köpa barbecue-sås och... Men du, kolla här, grillhandske. Nej men det behöver du inte. Gud, jag är överväldigad redan. Hjälp. Vad är du på jakt efter då? För det här blir ju också lite så här. Jag kan ju ändå anpassa, jag är en kameleont. Liksom. Jag kan hitta saker lite överallt. Ja, jag vet inte riktigt vad jag är på jakt efter hörni. Jag skulle ju ha frågat er först vad det är man ska köpa här kanske. Jag känner mig otroligt förvirrad och jag vet inte riktigt vad det är jag är på jakt efter. Nej. Men jag tänker att man kanske kan hitta något kul hem. Man kanske kan hitta bra beauty, hårsnoddar, strumpor ser jag här till exempel som jag alltid har för lite av. 29 kronor för strumpor. Lite sånt tänker jag kanske. Alltså ni vet. Strumpisar, sådana saker. Jag får uppdatera Men er. det där måste gärna vara bra. 30 spänn för 4 Ja, sockor. det är väl ändå helt okej. Man behöver ju alltid strumpor. Vad har jag för frisyr? Jag återkommer till er strax. Här hade du det du pratade om, dina Björn Borg. Men nu har du ju inte det längre. Pappa älskar de här. Här är din favorit, Family Fresh. Ja. 18 kronor. Även Biancas favorit, Borges favorit. Men här till exempel var ju billigt. Tops, såna här, 15 kronor för ett storpack. Det är väl bra. Som man kan ha i mina fina burkar som jag gjorde med Tops. De här gillar vi ju. De gillar vi. Och sen här har vi de här otroliga bomullsrondellerna. De är också trevliga. De där går ju varmt hemma. Liksom. Men en sån kan vi ta för att de här stora har jag inte haft på länge. De här har jag ganska nyligen köpt en av så det är om du tycker att vi ska ha en till eller inte. Jo, men det... Ja, nu är liksom Target-krippa tillbaka. Ja, men alltså... Ska vi göra det? Som Ska vi göra det? ni har saknat Target-krippa va? Här är jättebra, här kan man köpa lus shampoo. Men alltså, det är så långt, jag ser inte ens Nej, jag vad det vet. är slut. Här var min favvo när jag var yngre. Vill du veta en sjuk grej? Det här känns som att alla har haft när de var yngre. Vill du veta en sjuk grej? Ja. Det var att man kunde, när man jobbade som frisör, så kunde man känna när man sköljde håret på någon som hade haft det i håret. Nej. Man kände det liksom i... Alltså hur i det- ången är det. Ja, hur det osade upp så kände man, du har använt proffshårspray. Och den torkar ju ut håret Men var det bra? massor. Men det gick att styla bra med det? Eller alltså, det höll Ja, fast? ja, liksom. men det är ju inte bra alls för den är ju så mycket alkohol så den
torkade ju sönder håret. Ja. Så det var ju ingen toppengrej. Oj, vad skoj. Det här tyckte jag ändå var kul. Är det Hello Kitty? Ja. Kolla, en liten Hello Kitty. Cotton Candy Aroma. Här kommer det ju någon leksak i när den har smält. Nej. Jo. Fan vad roligt. Så får man en liten, ja så får man en sån här Kitty. Ska vi ha en sån? Det börjar bli mer och mer Korea-vibe på mig. Hallå Kitty. Ja, bra. Jag tycker hon är söt. Huvudet sådär. Ja, hon är söt. Oj, det luktar verkligen barnschampo. Ja, det är liksom 2-in-1 shower gel. Alltså det är för Det barn. är lite kul hemma nu på Liljan så har vi liksom där. Alltså nu His and hers. i nya badrummet då har vi så his and hers här. Jag börjar med att klippa. Här är en fråga till dig. Ja. De här Ja. gillar jag. Den här. Ja. Men här då. Man tar den så tar de bort det där sen i kassan. Ja. Det är som ett larm. Det är så som alla butiker har. Ja. Magnet så klickar man bort det. Men de här är faktiskt jättebra. 229 för 8 stycken. Nej, det var att jag inte visste. Är det bra eller du bara kör Vet på du, känslan? jag ska göra en snabb googling. Häng in there. A few moments later. Ja, men då ska jag säga till er då. Ja. Här kostar den 229 kronor. På Apoteket Hjärtat 385. På Apohem 345. Det är där jag brukar köpa den. Men vadå, då är det ju Så ett det är ju superpris. fett billigt. Alltså det är ju 100... Alltså på Apohem när den var billigast, det där är 120, över 120 kronor billigare Ja, än det. ja, men då är det ju ändå... Så det är bra, eller hur? De har även Estrid här. Alltså, det är den här jag har hemma. I'm your Breeze. Venus. I'm fire. Du. I'm your Venus. I'm your fire, your desire. Introducing Venus from Gillette. Ja, alltså min korg börjar fyllas upp här. Ja, men det här är ändå fattat. Skeptiker. Vad menar Gräs med bra? Att man ska ta den här och så har man... Det kommer ju bara ligga saker som ett berg Ja, över. nej jag förstår verkligen inte vad de menar. Nej. Alltså Margareta Gräs, kommentera gärna vad det är du menar. Klippa är på klädjakt. Ja, lite cute. Gillar du? Ja. Men vi sa här. Den där t-shirten är bra. De här är bra och de kostar typ, vad sa vi, 3,99. Och här kostar de 1,99. Men frågan är, det här är ju alltid det är crewneck och Ja, jag du vet. vill att jag ska ha V-ringat alltid. Ursäkta? Jag hatar V-ringat ju. 2 svarta, allt är bra att finna. Jajamän. Nu ska vi shoppa till dig, det är inte jag som ska... Du börjar allt bli lite frälst här. Du lurar ju Kanske alltid du. in mig i det här. Liksom, och så här vi går bort och kolla på det där så att jag ska få skulden som att det är jag som handlar kläder. Liksom. Här finns det liksom lite Gant t-shirtar. Om man skulle vilja ha det. 349 kronor. Jag ringer min far, han älskar det här. Nu börjar han liksom ringa. Det här gör jag inte. Alltså för då har man ju satt sig själv i skiten. Då får man ju shoppa till alla man känner. Ja, nu får vi se, jag hoppas att han svarar, annars blir det ingenting. Då är Krippa iväg och shoppar för sin pappa. Ja, han ska ha några tröjor för honom. Och jag går här själv. Ni förstår ju att han är the shopaholic. Jag har också glömt säga till er att jag har en vagel i mitt öga. Som ni säkert ser att det är alldeles rött här. Jag vet liksom inte, jag har aldrig haft en vagel så jag vet inte vad man ska göra åt saken. Jag är så överstimulerad och jag ser att det finns något macka eller någonting här framme. Jag undrar vad vi ska äta. Är det lite likt typ Ikeas mat? Alltså finns det köttbullar och grejer? Eller någon annan klassiker man äter här? Men jag fattar ändå. Alltså det är verkligen, det finns allt. Billigt, storpack. Ja, jag förstår ändå att det kan vara en grej. Men vad är det som Mamma händer? skulle ha, alltså, vad heter det, från Linda Wahlgrens kläder om du hittade. Men allting var ju små eller stora storlekar. Jaha, attans. Attans, sin fan. Synd för honom. Ja. Ska vi gå vidare eller vill du kolla på mer kläder? Nej, vi går vidare. Vill du ha en regnjacka? Finns det fina här? Skulle du behöva ha en regnjacka på riktigt? Den här typ till dig. Inte en grön då? Jo, grön var fint. Ta en grön. Ja, men hur ska jag veta, 269 kronor. hur ska jag veta vad storleken är? Jag ser allting i small XL. Det är fett bra med en regnjacka. Är det bra va? Nu har han alltså gått iväg för att kika lite. Han är liksom sugen på att shoppa. Han är ute och letar någon jacka. Ja, ingen annan jacka här du känner. Ska vi gå och shoppa på dig nu då? Så att Men det vi blir behöver lite inte shoppa till mig. avancerat. Jag behöver inget. Här har du såna här riktiga Didriksson regngrejer. Alltså, vet du någonting som jag inte vet vad vi ska göra liksom, på någon friluftssemester här? Någonting bara så här, köp ett par regnbrallor och bara, det här kan vara bra liksom.
Är det inte sjukt att här är liksom Gina Tricot? Alltså, då har Gina Tricot sina grejer. Ja, men då måste ju då ha fått köpa ett parti Ja, exakt. av... deras kläder. Ja. Här har ni ju Så sina här- ananaser. Yes. Här har hon ju då även sitt beautymärke L'Aquila. Massa masker. Jag tyckte och... de där flipflopsen där borta var lite coola. Med anaser? Ja. Ja, vill du ha ett par? Va? Nej, alltså jag tänkte inte dit. Jaså? Perny, hon har även sina chips här. Hon har en hel värld här på Ullared. Ska jag berätta till er. Wahlgrens värld. Vad skulle din mamma ha då? Vad Alltså, vill du hon vill ha något snyggt från hennes märke om du hittar det. Men det sätter ju också en nej, vilken jävla press, press ja. på dig liksom. Då ska jag leta något här. Ska hon inte kolla online då? Vet du? Alltså på vissa sektioner då blir jag helt förvirrad och rädd. Du ser lite stirrig ut på blicken. Ja, för att på Target då är det lugnt och tyst och liksom så. Men här är det så mycket folk och de rycker i grejerna. Så tror jag för att jag har inte ett mål, förstår du? Jag vet inte vart fan jag ska. Nej. Men du vet ju också att om du inte är tillräckligt effektiv nu, då kommer du bara tvungen att sova kvar här och så gå här imorgon också. Ja, men då kör vi på gänget. Jag gillar liksom inte när de har en sån här kant. Men det För här, då är syns typ, ju det här det. är typ som Skims då, alltså så här under... Precis, men jag har liksom mina preferenser. De måste vara bredare, annars kan de korva sig lite. Och de här så kan man inte ha en sån kant för då syns den lite. Så här letar jag vidare. Det är ändå lite fascinerande att se att du alltid håller på så här klämmer och drar och rycker lite och bara Ja, och du undrar vad jag håller på med. letar efter någon kant eller vad är det? Jag känner liksom om det här skulle kunna vara någonting. Det skulle det kanske kunna vara. För 89 kronor Bra. så kommer jag. Aha. Du kan inte lämna mig här nu för att du lämnar alltid mig på så här obekväma ställen så står jag mitt bland trosavdelningen liksom, och så bara så här, vad tog du vägen någonstans liksom? Och så står det där och det, rafsar är bland inte, det är inte riktigt mig. att man bara kan ställa sig ut och ta någonting och bara, men vad är det för material liksom? Alltså det finns så jävla mycket saker. Alltså kan ni snälla kommentera alla ni som har varit här? Ja, men vad jag ni- skulle också vilja veta var folk köper det. Varför Exakt, frågade jag vi inte det med. här Nej, innan? jag vet. Alltså typ så här, vad är det man alltid måste köpa? Det skulle vi ju såklart ha frågat. Men nu har vi inte gjort det, Kristoffer, så nu är det ju vad det är. Då har vi kommit till avdelningen för Aston. Har du sett det? Ja, jag vet inte hur mycket de har än. Det har precis kommit in. Men Ja, men mycket ändå av det jag ser. de kanske har en sån här bädd som vi behövde till. Gud, hans bädd som han älskar så mycket. Ja, det är typ en sån här, fast fast- lite mindre va? Ja. Ja, den där 50, han har väl den som är 40 va? Ja. Men han älskar att den är så liten. Här finns det massa bollar, Krippa. Men man får inte ha bollen, han är ju skadad. Ja, just det. Åh nej, ni har missat. Men han har ju fått en skada i benet. Han är överrörlig i axeln. Ja, han är överrörlig i axeln, Så nu älskling. får han inte springa på hela sommaren. Stackarn. Nej, han får inte jaga bollar och sånt. Och ni förstår inte. Men du, en sak vi ska ha. Ett nytt koppel. Va? Varför säger du så? Jag har inte sagt något. Jo, du fnös till mig. Du har ju sagt 1000 gånger att du hatar det De här jag kopplet vi gillar. har. Gör han? Ja. Ja, Men du vi- hatar ju vårt koppel. men Du det måste säger ju att det vara är för längre. kort. Ja. Så nu får du välja ett nytt här. Det ska ju vara en sån här tunn lina. En sån här. Så. Men ser du köper smål och 5 meter, det kan vi inte ha. Vi måste ha 8 meter. Åh, kolla vad gulligt. Den var söt hörni. Den kanske kan få en ny sele. Jag vill också att han ska ha ett fin koppel som man kan ha på han i stan. Ja, vi klurar vidare. Ja, de här gillar jag. Exakt. Här är En ju liten- smink-Emelies hemmagodis. Det är ingen stor vagn än så länge. Alltså, Alltså vi har inte shoppat ihjäl oss. nej, men vet du vad jag tror? Det blir så här. Man tror att man inte ska hitta något och så hittar man ändå grejer för alltså 5000 spänn. Och så Ja. undrar man, vad fan har jag köpt för 5000 spänn? Så kommer det ju vara. Oj, de hade massa fiskegrejer. Det Jag såg jag. inte du det? Nej. Men sen när gillar du fiske? Alltså, det är kul att köpa prylar. Alltså, kan vi snälla komma ihåg det här nu? När alla tror att det är jag som är shopaholic ibland. Det är Sanningen ska fram. Om sanningen ska fram så älskar du att köpa saker. Men beauty, där kan ju jag ta på mig att jag är Ja, den. vi har inte ens kommit till beautyavdelningen. Det är väl då du... Men det är då jag blomstrar Men du, ut. det finns ju en sportbar här. Där, men sport och fritid dit alltså, du måste dit. Men jag tror inte sport och fritid har med sportbaren att göra. Nej, men här var det trevliga tights. Ja, yoga tights. Men jag såg såna här shorts. Det var lite shorts. Shorts. Men gud, där är Rönisch också.
Herregud, det finns så jävla mycket saker här. Ni har ingen aning. Men vet du var du på väg nu eller? Ja, men jag ska till Gabbes Golf. Vet du vad Gabbes... där står ju fan golf. Ja. Kolla vad fint rosa set. Eller, ja, de hade ju inga shorts, men de här var snygga. Ja. Jättemjuka tror jag. 249 kronor för ett par shorts. Sköna. Och så finns det en sån gossmjuk tröja till. Det var ett väldigt fint set faktiskt. De har ju rosa shorts där också. Har de? Men det ser ut att bara vara XL. Jag tar mig en runda. Fan vad du springer. Jag skulle ju bara kolla. Nej, tyvärr inget. Men väldigt mjuka måste jag säga. Men jag har ju så mycket sånt va? Ja, alltså om vi ska gå efter alltså, saker du har, då tror inte jag att du får köpa en enda grej här. Det skeppet har liksom seglat om, vi ska ha den mentaliteten. Ni vet ju att du är bra. Men jag säger att vi ska ju handla. Ja. Har du sett Kristoffer att det finns nattlinne med Hello Kitty? Alltså det här Hello Kitty-fascinationen, vet du, den har verkligen tagit nya gränser. Ja, den har blivit extrem faktiskt. Alltså jag vet inte fan om jag tycker att det är så jävla... Du gillar inte det? Ett chockrosa nattlinne med Hello Kitty liksom. Ja. Okej, herr negativ. Den där skulle du kunna köpa. Because I'm a lady. Ja, men kolla här. Med Alltså, det här. starka kliv. Ja, och att de ändå har skyltat av det. Det är ändå otroligt. Vad ont det där gjorde. Jag måste styra själv. Nu vill jag börja gråta så ont gör det. Men du, så... Jag har faktiskt en vagel och nu har jag också ett stort sår. Oj. Ja, men Aj. du, jag tror att vi behöver åka in. Aj. Det är synd om mig, jag visste det skulle bli så här. Ni vet när man vill börja gråta för att det gör så ont. Och då får jag panik för så mycket folk. Och så vill jag bara hem igen. Det här är marknadsföring, alltså när den är som smartast. Alltså förstår du att de sätter en sportbar här inne så att alla trötta papper kan få gå iväg, ta en bärs, ta det lite lugnt. Ja, men Alltså i det här fallet så skulle ju jag behöva någon slags bar. Det är ju jag som är trött och slut och du Ja, som är men på du får väl hugget. ta en bärs som du vill. Ja, men jag menar de skulle ha liksom haft en lite så beauty Bar. smoothie bar. Alltså matcha bar. Men alltså jag ser redan nu, de har lite, alltså lite, vet du, Ja, de måste ha baconchips. baconchips. Det blir baconchips och en bärs för dig. Det blir det. Ja. Dirty fries, nachos, baconchips, öl och Cola Zero. Yummy. Gott. Så jäkla gott hörni. Det här är ändå skönt att ha en liten rast i shoppingen. Det gillar man. Så nu testar vi den här sportbaren. Sen ska vi testa restaurangen. Men har den öppet efter de stänger varuhuset? Nej, vi ska hinna det. Men du har ju hela beautyn kvar också. Ja, men det hinner vi. Okej. Efter det här nu, beauty. Det blir spännande tycker jag. Såg att det fanns mer klämmor än liksom ett helt rusta hemma. bara klämmor. Sen ska vi kolla, vad sa du att det fanns? Hälsokost? Nej, vad var det? Jo, men det Något finns sånt. ju kosttillskott och Ja. grejer. Det måste vi tycker jag är kolla. kul. Men jag tror den ligger vid beautyn. Och sen ska vi även testa restaurangen. Jag vill ju veta, hur skiljer det sig mot Ikea? Är det också liksom köttbullar här eller har de en annan signatur? Eller vad är det liksom, vad äter man här? Det är ändå kaxigt att göra det på 1 timme och 29 minuter. Kristoffer, svårare grejer har vi gjort. Baconchips för övrigt, det är en så jävla god grej. Jag hade nyligen lite craving på det, kommer du ihåg? Ja. Innan vi flyttade från gamla lägenheten beställde jag hem. Är de här Sundling eller vad heter de? De som har så här lite pop, eller Det var den här bruna biogrejer. påsen. Ja. Och de hade baconchips och så har de ju jättegoda popcorn. Vi kan lägga in bild på dem. Jäkla gott. Okej, hur var dina dirty fries? Men jag tycker allt är gott. Alltså, jag är bara imponerad. Ja. Alltså, så här, det gick assnabbt. Det var ingen kö. God mat. De har ändå bärs. Ja. De hade ju också bra utbud. Alltså, de har ju liksom Guinness på Alcon så fram. Så det är ändå som en, så här, en bättre mellanbar. Liksom. Ja, alltså not bad. Not bad hörni. Men jag är väldigt intresserad att läsa kommentarerna från den här videon. För jag vill verkligen veta, vad brukar ni köpa här? Vad är det här man inte får missa?
Har ni några grejer sådana som ni brukar? Jag skulle också vilja veta vad som utanför. Är det också massa grejer som man inte ska missa? Ska man liksom gå på andra grejer här också? Jag tror ju fortfarande att vi kommer bli så sena så att vi kommer behöva sova kvar här. Ja, det är din stora dröm. Nej, det är ingen stor dröm jag har, men jag tror att det kommer vara det. Och blir det så, då har vi lite tid imorgon också. Ja, vad jag känner nu så kommer jag inte gå tillbaka in imorgon. Kommer du? Ja, det får vi se imorgon. Nu är vi då på hem och hushåll tänkte jag säga. Alltså, det här är ju det roligaste egentligen. Men det känns som att vi är uppe i renoveringskaoset nu så vet jag inte ens vad jag har. Nej, exakt. Nej, alltså jag kan inte köpa en stavmixer just nu liksom. Men annars finns det väldigt mycket sånt. Och matlådor och kaffe och formar. Alltså, det är få saker som är så kul som att handla grejer till köket. Ja, exakt. Det här är ju som ett Ikea ungefär, kan man ju säga. Ja, Eller? fast det här är ändå riktiga grejer. Alltså, Ikea har ju sina egna saker. Det här är ändå riktiga märken. Ja, men det är blandat. Just det, vi ska köpa här är en sån här en bra. riktig charkbricka. Lökhackaren. Otrolig grej. Den är bra den. Har vi en sån på landet? Nej, det kan vi köpa. Och vi ska köpa en charkbricka också. Lökhackare, en sån här Den där är king. är king. Och även här inne kanske de har... Kommer du ihåg att vi skulle göra de här 5 brickorna? Att de bara var så jävla små. Exakt. De har typ såna här. Och typ såna. Vi skulle behöva ha något som är lite större. Vi får kolla. Är det en sån du tänker dig då eller? Jo, men det här tror jag kan vara... Det här är en sån som snurrar. Ja, här är ju något. Den där då? Vad tror du om Ja, den? men det där börjar komma på lite size. Eller är den så lite som vi har där ute? Nej, den känns större. Jag vet inte, den känns större ju. Ja. Den där är väl bra. Marcus är ju dit. duktig på att laga mat så jag tänker att Han har koll. Ja, så är det här hans knivar som han har gjort. Oj, jättemycket saker. Men kolla, serveringsbräda, vad är det där då? Det är bestick och det är... Ja, men den där är lite det är en för sån. stor. Ja, men jag du tror- har en mindre där. Ja, men jag tror den där är jättebra. Den är bättre size. Ja. Nu börjar det klia i fingrarna igen. Åh nej, nu är han igång. Fina blå. Det är Liljan. Den var gullig. Här har vi lite såna här. De är lite gulliga faktiskt. Ännu mer såna i glas. Och så massa olika grejer här. Kannor, någon typ skärbräda, såna här. Ja, men nu ska vi köpa kosttillskott. Ja, men du behöver inte stressa. Du, ja, vi ska hinna med Du ska ju allting vara kvar imorgon så du Ja, kan ju... men alltså, om vi bestämmer att vi ska vara kvar, då kan vi ju liksom köra lite Hakuna Matata. Annars har vi Sluta 1 tjata. timme och 11 minuter på oss att göra allt. La, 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 la. Oj, kolla här. Här var det grejer, hörni. Det där barnet hade hittat baconchips. Man kan ju tydligen köpa dem på... Nej. Kolla, han har ju lastat hela sin korg full med baconchips. Nej, kan man köpa baconchips? Det blir det. Kan man köpa små cocktailglas? Det här börjar likna Target lite mer. Känner du dig mer och mer hemma nu? Ja, Tror du att de har bokmärken här? Nej, det tror jag inte. Man vet aldrig. Men här finns lite ljus. Och undrar om de har Det är de här bra. små, du vet, till dina kylskåp. De här små. Ja, de är ju från USA. Ja, de har inte de här. Annars hade du och jag jagat dem direkt här inne. Alltså alla våra små kylskåpsgrejer. Men här kan man köpa lite presentpåsar, ska visa er. Du, där har de såna här pärlor också. Kommer du ihåg att jag ville ha ett sånt färgglatt armband igen? Ja, just det. Göra pärlor, ja. Ja. Här borde man ju handla när man har ett hem sen. Har du sett att det ser ut som en handväska? Det var lite Ja, coolt. man har så här presentpåsar och olika grejer. Inslagspapper, helium. Du ser, det kommer ju förbi en vi gå till Ullared vända 2 sen. Ja, när vi har en lägenhet, ja. Kolla här. Här har vi så mycket grattiskort och grejer. Du, var det inte kul att köpa du vet, en sån här riktigt ful mugg som hon inte kan kasta? Den kommer hon vara tvungen att ha kvar. Och då din mamma. Vilka söta. Alfabetstickers. Alltså du tycker att det är lite för roligt med barnsaker. Jag vet. Det... Jag vill ju vara ett barn. Jag önskar att jag bara gick här, shoppade min lilla, vad heter det, målarbok typ. Nu är vi ibland lite kosttillskott här, men jag skulle säga att det är mer lite så här Ja, men bars proteinpulver och typ och- lite omega-3, samarin, berocca. Alltså lite mer sådana, det är inte så mycket, lite whey-pulver och sånt. Men där borta har Säkert du ju... är billiga barbells och sånt. Men här har vi verkligen dryck och chips. Ja, exakt. Här är ju slutet sen. Men ska vi ta oss till smink eller? Ja. Då är vi äntligen framme då. Ja, men det Smycken, var här hår. jag sa till dig att det finns mer klämmor än ett helt rusta typ. Ja. För det är Du så älskar ju mycket klämmor, så att jag tänker- Ja,
Men jag har också ett jävla öga för vilka klämmor som är bra och inte, ska jag säga det. Här finns det massa smycken. Det är nog inte min största intressegrej, men jag tycker det är väldigt gulligt med fotlänkar på sommaren. Och då vill man ju inte gärna köpa någon dyr, utan då kan man ju tänka sig en sån här. Den var lite söt, jag Det tror jag tar kostar den. alltså 39 spänn. Ja, den blir det för Det är mig. bra. Vad är det här? Jag får otroliga liksom, videotagningar på din blick när du hittar saker nu. För det är verkligen så här, och bara, Här har vi några heatless curls. Jag ska ta mig en djupare Finns det titt. bättre eller sämre heatless curls? Absolut. De här ser jag tyvärr är dåliga. Det är för hård skumgummi i dem och det är för plastig liksom silke. Kommer ej funka. Nattmössa i siden. Vet inte, är det verkligen siden? I don't know. Här är min mest skeptiska del. Det verkar ska inte ni riktigt veta. där du ska djupdyka heller. Nej, exakt. Men sånt här är jag alltid intresserad av. Såna här små, du vet, såna här små hårsnoddar. Typ lite såna här hårband och grejer. Ja, men här hade vi hårrullar och sen har vi ännu mer såna här heatless curls. Hur var skumgummit? Ja, tyvärr inte det bästa skulle jag säga. Säg inte att jag har sagt det, hörni. Kolla vad gulligt. Är det en Hello Kitty? Ja, men nej, men kolla sån här måste jag ju ha. Kolla mini wetbrushen. Jag har aldrig sett en så liten. Som du till och med kan hänga på alltså väskan. Alltså, det är ju inte svårt att få dig att bli imponerad. Jag tar en rosa. Vad kostar de här? 34 kronor. Tänk vad gulligt hänga på väskan. Det här är en av mina favoritborstar faktiskt. Men den här brukar vara på typ så här bra pris också ibland online. Okej. Den här är jättebra. Den har både små såna här borstrån Men och... det är väl också en wet brush? Ja, precis. Men just den här wetbrushen är verkligen en stor favvo. Jag kan länka den här under för den brukar vara på rabatt jämt. Åh nej, vad ska de nu säga? Det här var Biancas favorit i badrumsskåpet när vi var hemma hos henne. Vad är det En för något då? after shaving oil från Vit. Men funkar den likadant som en body lotion efter då? Fast... Ja, fast för intima områden. Alltså så om du har rakat dig så kan du ta på den. Den gillade hon. Och sen hörni, det här var ju den som Elena Bell använde till sitt ansikte. Det är inget jag rekommenderar eftersom att det här är på legs och body. Men hon använder det i ansiktet för att få bort små hårstrån. Jag vet att ni har sagt att ni vill att jag ska testa, men jag är rädd alltså. Du ska inte köpa den i alla fall så att den finns hemma i arsenalet. Det var ju mest blekningen som var det värsta att hon gjorde. Att hon blekte ansiktet. Och sen tog hon ju bort liksom småstrån med det där. Men jag är så himla rädd att det ska förstöra något i ansiktet. Men det kanske är kul att testa Alltså, på... ingen kommer ihåg en fegis. Nej, vad kul. Jaha, då ska vi bara se vilken. Sensitive borde jag ju ta då, eller hur? Fegis. Normal skin, dry skin. Hon tog ju normal såklart. Men ska jag testa en som är... Men den är så mycket billigare än den där. Jag blir lite rädd för det. Jag testar I dry. det här fallet kan du ta den dyrare när den kostar, när den skiljer liksom 20 kronor. Jag testar den. Här har vi då både tops som har sina grejer och sen har vi även Clear Eyes som har återfuktande och för att ljusa Men jag visste upp inte ögat. att Tops hade ansiktsmasker. Ja, de har ansiktsmasker, de har eye patches. Varför har du aldrig visat mig det? Jag vet inte, men de har även såna eye patches. Rosa, såna fina. Sådär ja. Och sen har de lite Men är de där Clear Eyes, är det riktiga Clear Eyes? Nej, alltså det kom ju en svensk variant. Så den ska ju liksom klarna upp. Men jag vet inte hur mycket, men vi kan väl testa en. Ja. Det är massa masker här på den andra sidan. En ice roller. Du stänger varuhuset om 15 minuter. Hjälp, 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 hjälp. Veleda, deras otroliga kräm. Jag brukar köra den som är light. Och Är det den man har på så... fötter? Nej, i ansiktet du vet. Den ger ju så himla mycket glow. Alltså den här har jag faktiskt saknat. Den här ska jag plocka fram när jag kommer hem. För den är riktigt bra. Och så finns det trevligt för liksom baby-delen också. Så har vi massa Lumene, massa MAS. Men alltså det här påminner ju väldigt mycket om Target måste jag ändå säga. Ja, men det gör det ju ändå. Alltså det är väl som ett Target, fast det är bara det att i Sverige blir det inte lika kul för att alla märken finns ju överallt. Ja. Och i USA så är man så här, åh vad kul. Peg säljer alltså sina finplåster här. Har du testat dem? Nej, jag har faktiskt aldrig gjort det. Så hon säljer dem, hela sin serie här. Och sen älskar man ju de här. Garnier, deras micellärvatten. Eye makeup remover. Det finns ju väldigt mycket här från L'Oreal. Och väldigt mycket Nivea. Det här är en favorit som tar bort ögonsmink. Som man mixar så här.
Oj, den byter färg. Ja, jag vet. Det är som olja och vatten som åker ihop, du vet. Och här då är det bara massa lösnaglar och grejer. Ja, kul. Här kan man köpa såna här små stenar och... Det här är ju sånt som du skoj. ibland sätter även i håret. Alltså, Kolla, här kan man... Ja, exakt. De brukar sätta i håret. Här är sånt som man kan måla själv, alltså på naglarna. Men kolla vad söt den här var. Tror du jag skulle kunna sätta sån på min? med körsbär. Jag ska testa sån. Står det Och med kanske en handen, sån här. För det var ju gulligt med små fjärilar. Ska jag testa och klistra en sån på nageln. För det är stickers. Då gör det ju inget om de inte sitter så länge, tänker jag. Det blir ju en till runda när vi har en lägenhet, det ser ju jag. Så man riktigt kan gå lös, så att säga. 44,95 kronor, det var bra? jävligt billigt. Jag tror jag brukar köpa den för 100 kronor på Lyko eller någonting. Jättebra. Det där var också en återfuktar normal så size, mycket. men det är ingen pump på den här. Nej, för det har jag ju köpt när vi var utomlands Men eller samtidigt någonting. kan man ju köpa en med pump och sen bara fylla på den. Ja, exakt. Men den här, great. Jag älskar ju Biodance. Det är de här maskerna du vet som smälter in som vi har gjort på planet. Finns här för 49,95. Är det bra? Ja, det är som när de är på rea typ på andra ställen. Om man kollar här så är det helt plötsligt milk. Det här säljs ju liksom dyrt annars. 99 kronor. Är det bra? Ja, bra. Got to be, deras Men alltså det här liksom området, här vet ju faktiskt vad saker och ting ska kosta och vad det brukar kosta. Exakt. Här är en av mina favoritkrämer som jag köpte i Korea. 345. Otrolig. Vet inte exakt hur mycket billigare det här är. Här kostar den 199. Kanske 349 brukar den ligga på, tror jag. Men vadå, det är ju nästan halva priset. Det är ju Ja, fortfarande så här. och SPF:en 115 kronor. Skitbilligt. De här, jättebra. De här har jag beställt men inte fått. Undrar vad som hände. Jo, kommer du ihåg det där paketet som gick tillbaka? Ja, det är från Då hade jag Apotea. beställt de här. Jag köper en sån nu. För att det har ju försvunnit. Det paketet. X/iPatch. De brukar vi alltid ha i kylen ju. Ja, alltid. Fan, sen är jag ändå funderar på att köpa. Ja, vet du? tycker Jag har det är så- tappat min. Det är så jävla fräscht att bara kunna få. Och du vet hur mycket bakterier som sitter... Men jag känner inte att det här är ingenting som vi delar. Vi kan ha varsin. Nej, vi har varsin. Även fast man rengör den så tycker Ja, jag... jag känner att vi kan unna oss varsin. Ja. Man får ju åka hit sen, Klippa, och så här fylla upp, du vet... Ja, men skafferi och du vet, alltså exakt. inne i vad heter det, ja, men typ så här badrummet och... påsar och bakplåtspapper och såna grejer. Alltså fan, För du ser, det de kan jag har ju tänka mig. allt liksom. Man bara, så vad ska jag välja för tandborste? Då ska vi se bland alla dessa Är man tandborstar. dum att man inte köper den? Jag har aldrig sett så mycket tandborste i hela mitt Nej. liv. Men unna dig en tandborste, Kristoffer. Ja, men kan det inte finnas någon som var lite cool? Kostar Liksom, 19 kronor. Vad blev det? En sån till dig. Ja. Och du unnar dig men alltså, stor du fattar vad vi kan fylla på, du vet, med så här häxans metallputs och alltså, det hade de där borta. tvättmedel och allt sånt. Så. Fiberdukar och grejer. Men just nu känns det bara att ska vi köpa sånt då kommer vi bara lägga det i flyttkartonger. Och sen ska Ja, nej. Det måste bli närmare när vi flyttar in. ja, och också se hur mycket plats vi har i alla skåp innan vi börjar. Exakt. Ja, precis. Sen finns det ju även mat här. Det visste inte jag. Men ska vi så försöka här hitta kakao och allt restaurangen? möjligt. Ja. Jag hittade din karta igen. Ja, för nu är vi helt jävla fast här i Ja, men nu är matvarubutiken. vi på livsmedel. Hur fan hittar man till restaurangen då? Men det kanske är så som du säger. Den är på plan 3, då ska vi upp. Då vet jag att vi ska ta upp. Ja, men är det då att man ska ha betalt innan man går dit? För så kan det vara. Det vet jag inte. Jaha, då var vi uppe en våning här. Men restaurangen stängde i 19. Ja, Ja. och vi var lite sen. Så det blev ingen restaurangupplevelse. Får vi hitta någon annanstans att käka? Ja. Ja. Då får väl ni ta och kommentera och berätta vad ni brukar äta här om ni har varit här. För det är jag ändå intresserad av. Men då när vi inte behöver springa iväg. Här brukar det finnas såna här, du vet, små dagböcker och sånt. Du vet såna jag brukar skriva i. Som mindfulness. Ja, exakt. Så jag tänkte att vi bara ska ta oss en titt. Här är också bra om man, du vet, ska köpa presenter till barn och så vidare. För det finns ju väldigt mycket. Alltså extrema mängder böcker överallt här. Hittar du? Men jag ska köpa en sån här som man sugpropp på Den där har du telefonen. saknat. Ja, men jag insåg nu att man går liksom till sin telefon, förstår du? Så Nej. jag ska ju vara här. Jaha. Och finns alla tillbehören här då menar du? Ja, men för där är 17. Så jag har bara av de här att välja. Vadå, är inte den här tillräckligt stark då eller? Men 17 Pro är det där. Jo, men jag har inga sån färg på skalet. Förstår du? Jaha. Det fanns inget Men du vet rosa. att du ska köpa en ny telefon om 2,5 månader? Det är sant.
Jag kände nästan att vi började komma mot utgången och du bara, vad är det här? Ja, jag bara, men gud, här är ju locktänger och sånt. Det är ändå spännande att se vad som finns. De är ändå bra pris alltså. Prize. Vet du vad jag börjar känna? Så börjar jag känna. Med också min skada här. Aj. Du vet Oj, inte det var coolt. att det knappt syns va? Kolla, de har en sån här som är en multi-handle. Och så kan man köpa då olika såna här. Det har jag faktiskt aldrig sett. Och sen undrar om det här finns i Sverige i övrigt, alltså online. Så kan man sätta då den storleken eller så kan man känna att men nu vill jag ha en liten, då sätter jag den storleken. Det är smart. Det är smart. Det vart ju ändå lite. Ja, verkligen alltså. Puderborste. Ni såg inte den här puderborste? Ja, vi kan visa sen när vi kommer. Ja, det är sant. Vi kan ha en liten genomgång på alla mina saker. Vad fan är det? Pyssla och klistra. Ja. Jag tänkte att du tyckte den var kul. Ingen Hello Kitty fick man, men man fick en liten enhörning. Du skulle ju ha prankat mig fullt ut. Alltså du älskar dina claw machines. Jag behövde se om det fanns något jag ville ha här. Fanns det det? Nej, det var tyvärr bara... Men ser du, det här är så här snäll. Ja, jag Alltid vet. vinst. Vet du, då blir det inte lika kul för ett proffs som mig. En klåare. Ja, alltså jag är ju en claw pro. Emily! Nej! Kolla vad jag vann! Jag har massa spel kvar. Filmar du? Och då blir det inte kul för jag hade vunnit ändå. Så nu går vi. Och då hade ni trott att jag vann bara för att det var vinst varje gång. Men så hade det inte varit. Nu ska vi ut och så ska vi packa in oss och sen ska ni få en liten, vad säger man? Haul på det vi har köpt, kära ni. Det är skönt att komma ut till friska luften. Ja. Fy fan, jag vill inte se folk igen på länge känner jag. Och då har vi nog ändå inte varit med om... Alltså jag tror ändå det var bråk. lugnt här Exakt. mot vad det kan vara. Ja. Nu ska alla ut här nu. We made it out. Ute i friska luften. Solen skiner. Alltså nu längtar jag till något gott i glaset, sitta ner. Ingen människa som pratar bredvid mig. Ska vi bara vara på rummet och bara... Ja, exakt. Sitta tysta bara. Ja, nu ska vi till vårt hotell. Är du nöjd över din Gekås-påse? Ja, jag är väldigt nöjd. Men alltså, jag ser också väldigt mycket du här. Nej, det tror jag inte. Vadå? Men alltså, nu är klockan mycket så jag tänkte det kommer inte bli en sån här 40 minuters hål här nu. Nej. Jag kör igenom lite. Ja. Okej? Ja. Jag tycker det var fina tröjor till dig. Ja. Du köpte lite fina tröjor. Vad var din favorit skulle du säga? Det är min present till pappa. Fina Gant-shorts. Det är väl ett par badbyxor va? Ja. Ja, de ska vi också ge bort. Men t-shirtarna var jag väldigt nöjd De med. här jättemjuka. Och där sa vi typ 200 kronor billigare än vad det kostar. Online om man kollar. Exakt. Strumpor, 30 kronor paketet typ. Billigt. Trevligt. Tändare, gillar man ju. 5 kronor styck. Alltså vi handlar mycket nu när vi ska ut i skärgården för att det är alltid slut på sådana saker. Och typ en sån här, nu vet inte jag vad det kostar annars, men sån här som hackar lök kostade ju 35 kronor. Vi sparar också tid. Ja. Och tid är pengar. Lite såna här. De kommer vara fina när vi ska ha drink på landet. Fina. Jag tyckte din regnjacka var jättefin som du köpte. Oj, den har jag glömt tror jag. Ja, den är så snygg här i. Vadå tungskraporna? Billiga, Ja. snygga, bra. Aston fick ju ett stort jävla big bag med sina Att du också köpte ett litet målarblock. Alltså det är ju för kul. Nej men vi handlade för ungefär 3000 kronor va? Ja. Sa vi. 3000 kronor. Det tyckte jag var ganska billigt för hur mycket saker vi fick med oss. Alltså om vi tänker på att du köpte regnjacka, vi köpte strumpor, badbyxor, tröjor, en stor charkbräda här under ligger ju. BH, tops, det var 4 stycken glas, storpack till Aston, massa tops. Jag laddare. trodde det skulle vara med nämligen. Ja exakt. Hela den här Venus-grejen. Den där Elena Bell
Ja, vet ni vad jobbigt. Och sen var det lite kul att de hade såna här också, K-beauty, som var lite billigare. Men jag tänker att du ska hoppa hit så ska vi summera vad vi tyckte. Vad tänker du att jag ska vara någonstans? Ja, du får väl gossa in det här. Ja, det jag tänker då. Summera, vad tycker du om Ullared och vad var ditt bästa köp? Alltså jag vill ändå säga att alltså jag tyckte att det var bättre än vad jag kommer ihåg det som. Jag tyckte det var väldigt strukturerat. Det fanns ändå mat och dryck och lite andra saker att liksom... Ja, och även fast det var skitmycket folk så kändes det aldrig kaosigt. Men ett knep är att komma dit lite senare för att alltså precis innan de skulle stänga tycker jag att det var bra. Ja, exakt. Alltså där på slutet var det ju väldigt lugnt. Men så här, jag trodde att det mest skulle vara skit. Jag fick ändå verkligen så här upp ögonen för att det är ju typ som ett Target. Alltså bra grejer, ja men typ som en samling av alla andra butiker om man tänker sig så här Rusta och olika sådana. Bra grejer, men också att de har köpt in då typ så här, ja men som den här charkbrickan som stekpannor. De hade Gant, de hade Björn Borg. De Har du köpt tur så har de mycket köpt sånt. in en parti av något du gillar också. Ett Exakt. märke. Då kan du ju verkligen... Ja, så att det gillade jag verkligen. Och sen att mycket var ju billigare. Vad sa vi typ att de här rakhyvlarna kostade ju 130 kronor mindre. Men det var där. åtminstone 50% rabatt. Exakt. Ja. Det är ju alltså för saker man ändå ska ha. Typ som rakhyvlar som alltid kommer användas. Tandborstar. Tvättmedel. Jag tänker mig, alltså hade vi haft vår lägenhet nu. Ja, men jag tänker att vi ska kanske åka tillbaka och göra en stor handling. Alltså man blir ju helt slut där inne. Men jag fattar verkligen när man vill köpa tvättmedel, diskmedel, allt sånt och bara fylla i. Nu gick inte ens vi loss på, alltså om man bor där på camping kan man handla mat där också. Ja, exakt. Det tror jag också är jävligt bra. Säkert bra pris. Men jag skulle säga att regnjackan och lökhackan var 2 riktiga kap. Ja, jag skulle nog säga att Gantbag-byxorna, även fast det är nu en present då, var ett bra kap också. Ta inte din lilla mini. När ska du någonsin använda den? Vad menar du? Jag ska ju ha den på väskan. Ja, men du kommer inte borsta håret. Jo, nu har jag varit utan en hårborste så länge. Jag tänkte det var bra. Då hade jag kunnat bara borsta håret. Den är så söt. Titta på den. Jättemini. Nej, men jag skulle väl säga, alltså jag har ingenting som är så här. Wow, vilken grej! Inte? Ja, det skulle väl vara Hello Kitty badbomberna med en leksak i. Ja, eller målarblock. Jättekul. 2-in-1. Bathtub blir en pool. Okej, blir en pool helt plötsligt då. Och undrar vem jag ska få. Atleten, chefen, Hello Kitty. Jag återkommer när jag vet sen när jag har badat någon dag. Har du sett det? Jag har inte sett den här loggan än. Shoppa, bo och umgås. Är det det du menar? Ja, men den är olika på allt. Alltså den kan vara Men valde du just den här? Nej, det tror jag inte. Okay. Men det var en slogan. Nej, men jag tycker så här, mycket små bra grejer. Mycket kul beauty. Men alltså, jag är ändå lite intresserad av att vad är det vi har missat? Ja. Har vi liksom gått förbi nu att innan man går in i köpcentret så har man världens bästa godisbutik eller det här eller det här. Så att har ni tips, kommentera. Alltså verkligen, vad får vi inte missa till nästa gång helt enkelt? För vi är ju... Och nästa gång kan vi också fråga innan vi åker dit. Ja, vi var ju lite dumma. Det här var lite spontant känns det som. Så att, nej, kommentera gärna och som sagt kommentera, vad köper ni alltid på Ullared? För det vill man ju veta. Och tack för att ni har tittat på den här videon. Nu ska vi, som ni såg lite småklipp så var vi nere och åt på restaurangen. Och nu ska vi sova. Vad ska vi göra nu, sa du? Sova? Nej, Du ska kolla på match. vi ska kolla på match tillsammans. Klippan ska kolla på matchen. Jag ska lägga mig och titta lite TikTok typ och sova. Bästa jag vet. Och sen så åker vi hemåt imorgon. Men jag tänker att de kanske får en till sommarvlogg. För nästa vecka, kära du, då kanske vi åker någonstans. Och om vi gör det, då kanske de får en till liten sommarvlogg sen. Alltså om vi ska åka någonstans då bloggar vi. Ja, det är exakt. krav. Ja, precis. Ja. Och sen kommer det mer renoveringsvloggar också framåt. Så att det är på gång, hörni. Vi har stött på några hinder på vägen i vår renovering. Så det kan ni få höra mer om nästa gång. Har det något mer att säga eller? Tack och godnatt. Tack och godnatt, puss och kram. Hej då.